Fullt fokus på hållbara investeringar. Vi pratar vattenförsörjning och rening. Elnätet, behovet av uppgradering där och hur investerar man i just eldistribution. Och hur går det i USA, Europa, Kina? Den omställning mot just förnyelsebar energi och zero emission. Jag med mig Kristoffer Haldin, Chief Investment Officer på Handelsbanken Asset Management. Och vi pratar hållbara investeringar. Nu kör vi igång! Det här är ju en ganska stor hjärtefråga för er. Ni har väl ändå slagit om mycket av förvaltningen mot hållbarhet? och så vidare? Absolut. Det Det har vi gjort. Det är ett väldigt stort fokus från vår sida och kommer så att fortsätta vara. För att vi tror ju att det här är den stora strukturella trenden där det går att hitta framtidens vinnare. Ah, just det. Och bara innan vi hoppar in lite mer så här i detaljer i ESG-trenden, men på vilket sätt, så här, när ni då, Handelsmarknaden Asset Management, det är ju en stor liksom förvaltare, har eh, många fonder och lite annat. Eh, så här, kan man slå om allting mot hållbarhet? Eller är det bara, jag tänker så här, många kanske med mig känner att ja, men det är bara förnyelsebar energi som är hållbart, eller? Ja, Eller, nej, är det bredare? Kan man det är se bredare? betydligt bredare än så. skulle vi säga. Och, eh, vi använder oss mycket av de 17 hållbarhetsmålen som, som FN och världens länder har kommit överens om. De mål vi ska upptå, uppnå till 2030, till exempel som rent vatten och, och, och annat. Så att, Visst, förnyelsebar energi är, är jätteviktigt. Eh, men det finns många andra områden som utbildning, mat. Eh, där... Det finns stora utmaningar, och det vi vill hitta är ju bolagen som levererar lösningarna på de här utmaningarna. Ah, just det. Och, men man tänker ju Vatten är ju också ett sånt där, att det ska finnas rent vatten mm. men vatten. Har ju, man tänker kanske när man bor här i Sverige att det är inte så svårt, det finns ju kranen bara. Men riktigt så ser det kanske inte ut runt omkring i världen? Nej, vi har ju akut vattenbrist på många ställen i ja. världen. och Vi hade ju till och med i Sverige här för några somrar sedan. Ja. Och det här är ett problem som bara växer och växer. och Tillgången på rent vatten blir allt knappare. Det gäller att tillhandahålla med resurserna, så även med vatten och hitta lösningar för att på ett smartare sätt, till exempel återvinna vatten. Vi ja, kommer in lite mer på det sen. Men så där, varför är, varför är ESG-trenden så otroligt het just nu? För Det är ju inget nytt egentligen med förnyelsebar energi. eller att de här Hållbarhetsmålen har ju funnits länge. Men Varför är det så het just nu? Jag tror därför att folk har börjat få upp ögonen för det och se att det här händer på riktigt. Och Också det faktum att till exempel sol och vind där har priserna för att producera sol och vind fallit så kraftigt så att de här energislagen klarar sig på egen hand, det vill säga utan subventioner. De är konkurrenskraftiga. Och jag tror också, att inte minst uppmärksamheten på klimatproblemen. som vi står inför. Det här är ett problem som måste lösas. Det är en jättestor utmaning som... som, som övertrumfade det mesta. Så att intresset har väckt i takt med att man fått upp ögonen för de här problemen. Och också att man ser att det finns företag som levererar lösningar på problemen och även att marknaden nu faktiskt har hittat saker som är konkurrenskraftiga. Ja. Det finns ju en lönsamhet i det. Mm. Alltså, som du säger, att de här solcellsproduktionspriserna har gått ner så pass mycket Eh, att det är både billigt att köpa, men det kanske till och med i inköpsleden har blivit billigare så att det finns en marginal där för producenterna. Det finns ett ekonomiskt ekosystem kring det här som funkar. Mm. Eh, och, och Inte minst då Parisavtalet 2015. Eh, den har väl också lett till mer uppmärksamhet och mer liksom, forcerade investeringar? i Absolut. I Alla de här eh, politiska överenskommelserna eh, till exempel Parisavtalet har ju lett till att, att ja, det har blivit en oerhörd uppmärksamhet kring de här problemen. Eh, och, och, och folk inser att vi, vi behöver lösa problemen. Och, och Låt oss då försöka hitta lösningar. Och också det faktum att så många företag runt om i världen nu säger att ja, men till år 2050 då, då ska vi vara nollutsläppare. Ja. Eh, och det betyder ju att man behöver göra väldigt, väldigt stora investeringar. Och, och likadant är det med de här hållbarhetsmålen till 2030. Här ska, det, här ska det läggas väldigt många ordrar för att de här problemen ska kunna lösas. Och En skeptiker kan ju då börja fråga, kanske så här, det är ju ganska långt dit 2030 eller 2050. Det kan vara långt det kan vara kort beroende på hur man ser på det. Men så här, Det är ju lätt att sätta ett mål i framtiden, men finns det en rimlighet att vi kan uppnå de här målen? Det finns, och det är också lite utmanande om vi inte gör det. Ja. Speciellt på klimatområdet, vad händer då? Så att det har ju blivit... Det har uppstått en känsla av att det här måste ske nu. det måste göras nu. Jag tror också När företag sätter mål, då sätter man KPI och då ska man leverera på dem. Och När nästan alla världens större företag nu har anslutit sig till Net Zero eller nollutsläppsmålen ja, då ska man redovisa det varje år i sin hållbarhetsredovisning vad man har gjort för att komma ditåt. Ja. Jag tror också att vi till exempel på vattenområdet så kommer vi få se en rad Nya regleringar till exempel i USA under Biden. nu. När han, han lägger ju fram sin infrastrukturplan på onsdag. Ah, okay. Och Där kommer det inte bara förnyelsebar energi vara en viktig del utan även vattenområdet. tror vi kommer det vara jätte, jätteviktigt. Då. Och På vilket sätt kommer de här påverka marknaden? Då? Han kommer reglera att man måste... Ja Det finns till exempel en, en, en grupp av kemikalier som heter PFAS. Och det är sådana som inte bryts ner i naturen och som ofta eh, hamnar i vattnet. Och här har ju Biden då, eh, redan under valkampanjen har talat om att han tänker då, eh, reglera det här och se till, sätta en, en, en maxnivå på vad man, vad som, hur mycket PFAS som får finnas i vattnet. Och då, kommer det finnas bolag som kan leverera lösningar på det här. Så här handlar det ju inte bara om att investera pengar utan också eh, att sätta, sätta nya regler för vad som får släppas ut. Mm. Men va, vad händer då? Nu fattar jag fattar I det här fallet då med mm. matteregleringar... Det kommer ju bli en bot eller sanktion mot de bolag som mm. släpper ut för mycket. De kommer inte få göra det. Men vad händer med alla den här net liksom, zero emission-målen? De målen, händer om de inte uppnår dem? Det här är ju, ganska, det här är ju självvalda mål. från mm. orgin, alltså, oftast. Ja, det är det ju. Men jag tror också att man har satt tydliga mål och jag tror att investerarna nu kommer att straffa bolagen om de inte lever upp till, till de här kpi som bolagen själva har sagt. Då. Så jag tror att det har blivit en lika viktig uppgift för, för en vd idag att leverera på det som, som, och leverera på de finansiella målen. ofta. Och de går ju ofta hand i hand. Det finns ingen, oftast ingen motsättning. Ja, just det ja, men det är sant. Och sen tänker jag En intressant aspekt är ju också det här med att... Ja, men det är ju jättebra att företagen ställer om och sätter mål mot liksom, nollutsläpp men det finns ju ofta ett ekonomiskt incitament från deras sida. För vi vet att Politiker satsar ju otroligt mycket infrastruktur kapital och investeringar framöver. så att, Kan man inte säga lite att vi befinner oss i en situation där det nu börjar bli ganska självklart att man ska vara med på det här tåget? För både Politiker, och reglerare, jobbar i den här riktningen. Bolagen har nu också insett att det är där framtidens det, intjäning finns. Det finns. Absolut. Här, här finns det jättemöjligheter. Här, här finns det stora order som kommer komma, ligger och väntar om, ja. om man kan leverera på det. Det är här den strukturella... Tillväxten kommer att finnas. framöver. Och är det bara, för Man pratar ju om att Biden är ju väldigt liksom för förnyelsebart. och så där. Är det bara ifrån USA det här kommer? Att Eller är det hela världen? Är är Kina, i Europa? med? det är Absolut. Kina har ju satt en, en, en nollvision nu för 2060 och kineserna brukar vara bra på att leverera sånt när de sätter upp de här målen. Europa har ju också gjort det och eh, Sydkorea här senast också. Så att Det är ju mer än 58 eh, procent av världens BNP som nu har, har satt ett, ett, ett en nollutsläppsmål. Och, och det är en ganska stor del av, av världen och framförallt i den, den industrialiserade världen. Just Det Så det, ja, det låter ju som att det är, alla är ombord på det här tåget i princip. Nu. Ja. Det är spännande. Mm. Och det, lå, det känns ju också som att investerarna, har, eller liksom privatpersoner, har fått upp intresset för det. Framförallt här i Sverige. Handelsbanken, liksom Hållbar Energi, den är ju jättepopulär, en av era fonder. Eh, ser det liknande ut Runt om i världen, har privatinvesterare fått upp intresset? och investerat i Det här? Eller är det Det ett svenskt fenomen? Jag får den känslan nästan att... Det, det är ju kanske extra starkt i Sverige och Norden, skulle jag säga och i Europa. Om vi ja. tittar, så, om tittar på, på ett vitt begrepp som ESG-fonder så har det ju vuxit enormt kraftigt i Europa de senaste åren. Men det vi ser nu att det börjar ta väldigt fart i USA och, och även i Asien och då kommer de riktigt eh, stora eh, pengarna. Tror vi. Så att, um... mm, så liksom typ institutionellt kapital? Eller ja, institutionellt att... kapital. Stora ja. kapitalförvaltare som till exempel Blackrock och andra har ju sagt nu att det här är vägen att gå. Ja. Uh, och allt fler kapitalförvaltare skriver på olika initiativ. Uh, så så att det, kommer att komma, det kommer att investeras väldigt mycket pengar i, uh, inom ESG. Och det har gjort det. Förra året var ett rekordår eh, för ESG-inflöden. Till Till fonder. er eh, till till e fond, liksom, specifikt? Till vår fond och till, i allmänhet och faktiskt mm. över hela världen. Då. Vi, och det är ju intressant att se att inom förvaltning så skiljer man ju på aktiv och passiv förvaltning. Och, men den del som växer snabbast just nu det är ju ESG-investeringar framförallt inom aktiv förvaltning. Då. Och Det här gäller ju då hela världen, så det är ju det snabbast växande området. och Vi tror att det kommer att fortsätta vara så. Ja. Men vi tror också att investeringarna framför allt kommer att växa väldigt snabbt nu i USA och Asien, där man ligger en bra bit efter Europa. Då. Och här i Norden så ligger vi då allra längst fram, kan man säga. Ah, okay. Men du, Christoffer, så här, vad är... ISG-investeringar, eller vad mm. är hållbara investeringar? Det, man slängs ju ganska mycket med det där begreppet. Finns det bestämmelser? Vad, så här, får en fond kalla sig för hållbar bara hur som helst? Eller? Eh, det får den ju inte. Nej. <laughs> det, det, man måste ju eh, anta ett visst antal kriterier. Och det, det, det enklaste brukar man säga det är ju att man utesluter ett antal sektorer som kanske är, eh, saker som är skadliga för människan, som alkohol, tobak... Eh, ja. Ja kronofri, vapen och så vidare. Och, och även fossila bränslen. Då. Det är ju så kallade exkluderingsstrategier. Eh, sen finns det ju lösningsfonder, där vår hållbar energi är, är ett exempel. på. Där man försöker då investera i saker eh, som löser stora utmaningar på hållbarhetsområdet. Eh, och Sen finns det också bredare ESG-fonder som löser andra problem. Vi pratade om vatten här. Fonder som försöker lösa någon av de 17 hållbarhetsutmaningar vi står inför. Sen måste man ju naturligtvis också kunna redovisa och visa hur de här bolagen bidrar till lösningar för att kunna kalla sig en hållbarhetsfond. Men, så att Man kan ju alltså vara en hållbarhetsfond om man exkluderar mm. säg oljebolag eller andra typer av negativa bolag. Mm. Men man kan också vara en hållbarhetsfond om man äger sig stålbolag och annat, som vill ställa om sig. Som de, om de har kommit, eh, Just definitionen av omställningsbolag... Hur långt har de kommit på sin omställningsresa? Då? Vi har en ganska strikt definition. av ja. att Mer än 75 av de investeringar som ett bolag eh, gör måste gå mot just eh, omställningar. Och en allt för stor del av, av bolagets intäkter... En, en stor del av bolagets intäkter måste också komma eh, från eh, till exempel förnyelsebar energi. Ah, okay. och måste den liksom fördelningen förbättras? Så att säga? Ja, över tiden måste man ju se en, en förbättring då för att ja. kunna kalla sig ett omställningsbolag. Ah, okay. Fun alltså, funkar det här påverkansarbetet i, bara liksom i svenskt eh, aktieägar-näringsliv? Där, är institutioner duktiga på att bedriva den där omställningspåtryckningen? Absolut. Det tror jag. tror Vi har kommit ganska långt i Norden. så att Det är kanske är ännu mer intressant att göra det utanför Norden. Ah, okay, yeah. Vi jag har till exempel jobbat med... med jag nämnde ju vatten. men yeah. hela tiden men Vi har ett vattenbolag som vi, vi har jobbat en del med i USA, där Voka Water som kanske inte hade så mycket hållbarhetsredovisning från början. men som nu, nu då efter en dialog med oss. De har ju sett att det har funnits också ett egen intresse för dem att, att redovisa vad de faktiskt gör. Så att, nu har de en riktigt bra hållbarhetsredovisning. Men det, det här är ju ett amerikanskt bolag. Ja. De är börsnoterade. Ja. Ja. och Ni är ändå en så pass stor spelare att ni kan bedriva... Alltså, ni, ni är ett svenskt fondbolag. En svensk ja. asset management. Är ju, vi gillar ju småbolag, och det här är ett amerikanskt småbolag då, som, som är Väldigt nischade inom området vattenrening. Men marknadsledare där. Ja. Bra mycket större än sina närmsta konkurrenter. och Nu när det kommer ny lagstiftning så tror vi att de kommer kunna dra stor fördel av det, därför att de har en rad produkter då. Som, som är lite unika. Ja, men kan vi inte bara snacka lite om dem? För mm. det Det spännande. är typiskt låter ju spännande. Det är ju typiskt Va, vad, är det som, vad är det de gör? Då? De är verksamma på amerikanska marknaden. Ja. Tillhandahåller vattenrening. vattenrening och eh, tekniker för, för, så att man kan återvinna eh, redan eh, smutsigt vatten. Wow. Det vi ser är ju att, dels att, som jag var inne på, att det kommer en ny, ny reglering. då Att man Till exempel de här kemikalierna, PFAS, måste... Får inte, det får inte längre finnas så höga halter av det i vattnet. Och då måste man eh, införskaffa ny reningsteknik och annat. Och eh, Kommuner och, och delstater i USA har allt mer ansträngd ekonomi. Då, och då kom, tror vi att de kommer lägga det här ansvaret för det här hellre kommer de lägga ut det hellre på, på företagen, företagen. De stora företagen och de mindre kanske inte riktigt har tid att ägna sig åt det här vattenproblemet, men då, då kan Evoca Water komma in med lösningar eh, där man kan se till att både förbrukningen av vattnet minskar eh, vattnet blir renare, eh, och de säljer vatten lite som en, en, en tjänst. helt enkelt. Och, och Då blir det ganska bra intäkter på det där över tiden. Så att, ja. och, men, men verksamma i USA. Ja. Hur mycket vattenbrist har USA? Ganska mycket. Okay. Det, det, är, det är ett stort, stort problem till exempel i delstater som Arizona, Colorado, eh, Kalifornien. Eh, vatten är verkligen en, en akut fråga. Och sen är det också så att idag eh, så återanvänder man inte så mycket av det vatten. Det bara släpps ut, och det är eh, en hög grad av, av, av föroreningar också. Så att Det finns väldigt mycket att göra på det här området. Det andra är att vatteninfrastrukturen i USA är, är uråldrig. Det har investerats väldigt, väldigt lite i vatteninfrastruktur de senaste 50 åren. I USA. Så Det är ett stort och eftersatt område. Okay. Eh, och, och vi tror nu, med, med nya regleringar och med det här infrastrukturpaketet som kommer på onsdag, så, så där kommer det vara ganska tydligt att att just vatten är ett, ett fokusområde då för, ja. vi, vid sidan av förnyelsebar energi. Då. Det här är bara lite snabbt mm. som du pratar om... Eh, vi spelar in det här på tisdagen mm. eh, 29 mars, tror jag. Att det är, mm. Eller 30. Ja, i vilket fall. Men det är i morgon. I morgon ska han presentera det. Ah, okay. Mycket av, av detaljerna känner vi ju inte till, men, men det är övergripande. Och vi vet ju att Biden har sagt att han vill investera ungefär två triljoner 2 biljoner dollar då över en tidsperiod. Ja. Sen är det lite oklart hur det här ska finansieras. Då. Det pratas ju om, om skattehöjningar, men då ska det förhandlas i kongressen. Jag tror att Det kommer att ta, ta lite tid innan det här paketet går igenom. Men, men centralt här är ju satsningar på, på transport. Eh, till exempel ja, elbilar och annat. Ja. Och det kan vara sånt som laddningsstationer och annat. Att man kommer att ge subventioner för att bygga ut det snabbare. Eh, ja, också eh, kanske eh, vi får se transporter vad det gäller lastbilar, vätgas... Det blir, det blir spännande att se exakt vad, vad som kommer att stå i detaljen. Men det kommer också som jag var inne på, jag en del regleringar. Man kommer att behålla en del subventioner som har funnits för, för produktion av, av eh, förnyelsebar energi och sånt eh, ytterligare några år. Eh, så ett, ett, ett ambitiöst program för att ställa om så att, så att man klarar klimatmålen. Så man, nu, man har ju återanslutit sig till Parisavtalet. här så Nu ja, gäller det att kunna leva upp till det. Så att, eh, jag förväntar mig ett, ett ganska stort utspel imorgon och sen väntar kanske långa och utdragna förhandlingar i kongressen innan man vet exakt var det landar. Just det, Men ni är ju ändå en så här global förvaltare ni har ju möjlighet att blicka över hela världen. Finns det, så här, väljer ni mer USA, för att där ser man en ganska stor liksom, förändring nu? Jag tänker Vattenbrist ju finnas överallt? i världen. Det finns. Det ju, och det, det är till exempel till ett stort problem i Indien. Vi tittar ju på företag som, som levererar produkter globalt. Nu ja. råkar Evokas starkaste marknad vara USA, och där de är överlägset störst. Då. Men de, de tittar ju naturligtvis... De har till exempel sitt utvecklings, sin utvecklingsavdelning i Indien. och Indien är ett, företag, eller ett land då, där, där vattenproblemen är väldigt, väldigt stora. Just det. Och även i Kina. så att, Det finns ju bolag över hela världen. Ja. och Vi har ju investeringar till exempel i vattensektorn skulle jag säga över hela världen. Ja. Sen, sen hittar man ju ofta bolag i USA därför att det finns väldigt mycket entreprenörer. Det finns en entreprenörskultur som är spännande, liksom det, det finns här i Norden. Också. Ja, men det finns väldigt många fler bolag, och ganska många ja. globala bolag i USA. Ja. Men Hur ser liksom värderingarna ut på vattensektorn? Om man pratar mm. förnyelsebar energi... Det är där jag tror de flesta har haft sin uppmärksamhet. där Mycket kapital har gått in. Hur ser det ut liksom värderingsmässigt på typet Evoca-water? Jag skulle säga att jag tycker att vattensektorn är väldigt intressant just därför att värderingarna har inte stuckit iväg okay. så mycket än. Evoca-water handlar på, på multiplar som går att räkna hem, om ja. jag säger så. <laughs> Dessutom så handlar det fortfarande med en viss rabatt mot, mot sektorn. Och Sektorn i sig är ju, är ju billigare än förnyelsebar energi därför att så mycket pengar har gått in i förnyelsebar energi. Det det finns ett enormt intresse och det är klart Här kommer den strukturella tillväxten att vara väldigt, väldigt hög. Men jag tycker Det är lite intressant när man tittar på flödessiffrorna. För det vi har sett i, år då, det var ju att I januari var det väldigt inflöden till förnyelsebar energi. Men sen under februari-mars har, har det gått ut en hel del pengar. Dels därför att värderingarna kanske blev lite, lite väl höga på, ja. inom vissa områden av, av förnyelsebar energi. Men om man tittar på ESG-fonder som helhet, så har faktiskt inflödena fortsatt. och noterar att det till exempel till, till vatten har det fortsatt att gå in pengar. Och, Aha, eh, okay. så att, på global basis? På global basis. Ja. Det var ju lite förvånande siffror eh, när man såg dem. Då, för att vi, vi ser ju till exempel I vår hållbar energi har vi sett vissa utflöden. Eh, Liksom alla andra spelare, de, ja. när, när det har gått ner. Men eh, de globala ESG-flödena har, ha eh, har fortsatt att vara inflöden än, även under februari-mars. Ja, vi, vi på Nordnet publicerar ju statistik över vad privatsparare köper och säljer. för fonder. Och det var lite över trendskifte här nu i mars. Mm. De siffrorna publicerades här idag när vi spelar in Det Att det är faktiskt de här hållbarhetsfonderna som är mest sålda. Mm. Jag tror ju att det kanske är en viss vinsthemtagning ja. efter ett fantastiskt år. Liksom i ryggen. Eh, och Det har ju ändå ju varit ganska höga inflöden i januari mm. men som du säger någonstans mitten februari, mars, här nu, har det varit lite utflöde. Mm. Men det kanske är med den här värderingsfrågan, som har blivit ganska brinnande. Ja, det har ju blivit. ju och, och det är klart också när vi får så här höga värderingar då kommer vi också få ut nya eh, bolag på marknaden, på de här områdena. konkurrensen kommer att öka när det ja. finns god tillgång på kapital. Det är ju så marknaden ska fungera. Ja. Men i vissa fall kanske det blev lite väl hög värdering då inom vissa av sektorerna. Det vill till att navigera väl, där, för det finns ju ja. en ökad risk då att man går på och nitar. Så att säga. Ja, men jag, och Det är därför jag tycker att det, det är viktigt att... Och, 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 Titta på hela ESK-området vad gäller hållbarhet. Jag har noterat en, ett område som, där, där vi har sett ganska stor, stark fortsatt aktieutveckling. Det har ju varit då, till exempel på, på matområdet där, att, vilket även är en klimatfråga. så att säga. Det, det, det är klimatvänligare att äta lax än att äta kött. Och laxbolagen har i år haft en, en fantastiskt fin utveckling. Då. Ja. Ehm, och där ligger ju såklart en, en, en del pandemieffekter. Och med att det, det, Konsumtionen kanske gick ner något under pandemin. Då, och sen, nu finns det förhoppningar om en viss återhämtning. Men jag tror även den långsiktiga trenden, här att vi kommer att äta mer fisk än kött. Och så Det finns en strukturell tillväxttrend. där också. Och andra typer av växtbaserade matlösningar. Mm. Det här Oatly är ju jättestort. Mm. Det ryktas ju om att de ska börsnoteras snart. Ja, exakt. Uh, så Ja, det, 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 det känns ju som att de har ganska mycket strukturell medvind också. Mm. Har ni mycket exponering mot den sektorn? Går det få exponering mot den sektorn? Ja, det är ju framförallt laxsektorn okay. i, i, i Norge. Som, som vi tycker är... Och Där har vi ganska mycket exponering. Ja. Men hur gör ni... För man kan ju exponera sig på lite olika sätt. Aktier är ju vanligtvis liksom mm. det sättet. Har ni alternativa tillgångar? Äger ni rena råvaror? Det gör vi inte. Däremot så har vi på, vi ser vi också en, en, obligations, en grön obligationsmarknad som växer väldigt kraftigt. Och Vi har ju en hållbar global obligation. Och... De här eh, gröna obligationerna har väldigt god likviditet. Och, och, eh, faktum är att, att man behöver inte betala särskilt... eller Det är knappt något premium alls på dem. Eh, så, så, så att, och det här är ett område där vi, som vi tror kommer att växa. Vi ser att det, det att det kommer mer sociala obligationer där man, till exempel, i, i spåren här på pandemin. Eh, så Hållbara obligationer är ett område som ser en enormt kraftig tillväxt. också. Det är ganska spännande. för det här är ju eh, Obligationer det är utlåningar till företag mm. men där det är då ganska tydligt liksom märkt att här kapitalet ska användas för ja, liksom hållbara syften, mm. sociala syften. Mm. Och den kan ju inte företagen tumma på. Utan det, Nej. Är anledningen till det här, att man här måste de har stått. ju lovat att uppfylla de här ja. Ja. målen. Det är ett ganska nytt fenomen. Det har ju funnits ett gäng år nu. För mm. då, men Det är ju väldigt spännande, för då blir det blir superdedikerat kapital mm. för vissa uppgifter. Mm. Verkligen. Men, men det är, ja. så För er då handlar det om vilken inriktning fonderna har. Så exponerar ni er mm. mot de olika typerna av tillgångar. om det är ja. obligationer. Och, och inom marknadsområdet då så, så använder vi oss av att försöka mäta hur stor exponering företagen har mot de, de 17 hållbarhetsmålen. Då, där ja. Vi mäter deras intäkter. och hur, hur mycket av deras produkter och tjänster bidrar till, till lösningarna. Jag tror att förvaltarna har funnit det här var en ganska bra metod för att hitta lite av, av, av framtidens vinnare. Ja. Men, tillbaka lite mm. till det här med... Du snackade om att vatten... Därför där har multiplar man kunde faktiskt räkna hem. men I många av de här förnyelsebara energibolagen, mm. är det liksom, är det bubblor och när kommer de spricka i sådana fall, om det Är bubblor? Kan, så här, är det bubblor brett över hela sektorn eller är det mer enskilda bolag som har haft otroligt det, jag ser, jag ser, det finns ju lite varningstecken. Och en, en del, till en viss del har väl en del av bubblorna briserat här nu då, under eh, de senaste eh, veckorna. Men det finns, man ser ju fler och fler analyser där man räknar på vad marknaden... du var inne på Det, det är väldigt långt fram i tiden. Då, men, och Det är klart det är kanske så man måste se på det. Hur stor kommer den möjliga marknaden att vara 2035? Då? Men i de här analyserna så ser man ju att då har då analytikerna kanske inte heller lagt in... Ja men det, kommer, det finns gott om pengar. Det kommer komma in nya konkurrenter. Priset kommer att drivas ner. Utan man tror att de här bolagen ska ha samma marknadsandel fram till 2035. Ja. Och det är lite väl optimistiskt? Det är nog lite väl optimistiskt. Därför att nu strömmar in pengar i, i, i sektorn och det kommer att investeras. så Det gäller ju att hitta företagen som har eh, väldigt höga skyddsvallar eller moats, som, som man brukar kalla det, som, som har någonting som gör dem unika. Som, som gör att de kan i alla fall hålla sina marknadsandelar. Då, därför att Konkurrensen på det här området kommer att öka. När alla ska in där. Det är otroligt viktig som investerare att alltid leta efter. Vad är de här vallgravarna? Mm. En fundering jag har... för Man pratar ju väldigt mycket om ja, men så här förnyelsebar energi. En väldigt viktig del. Vi ska ställa om från olja till liksom, eh, solenergi, vind, vatten och så vidare. Men det man kanske inte alltid lika mycket pratar om är ju hur ska den här energin transporteras från vindturbinen eller solcellen till Ja, produkten, hushållet, vad det nu än är. Liksom energi, elkablarna, energiinfrastrukturen liksom, eh, är ju inte alltid byggd för en sån här omställning. känns det som. Jag menar, I Sverige har vi haft snudd på elbrist här nu fortfarande. Ja, just, just det här med, med att distribuera elen och, ja. och se till att den kommer ut till hushållen, det blir ju utmaningar. Eh, och just... Är vi rustade för det? Är det liksom... Nej, det är vi inte. Utan här måste det investeras. Och, och jag tror att man behöver gå från idag kanske 2–4 gigawatt då på, på till exempel vindområdet, upp till 30 gigawatt till, till 2030. Då. Ja. Så Här kommer det att ske en explosion. Och till exempel så måste man ju då investera i, i högspänningskablar från de här vindkraftverken som kanske står långt ute till havs. Och det här är ju ett, ett spännande område. Då. Samtidigt kan man kanske tänka sig ja hur avancerad en högspänningskabel Om ja Det blir mer och mer avancerat. Och det blir man... mer och mer last på dem. Ju. Ja. Uh, och så Det är inte så enkelt. Det är inte, det är inte någon enkel uh, råvara. Även om, om det, och det är dessutom en marknad då, som har konsoliderat uh, de senaste åren. Då, då, så att det, det, det finns ett antal spelare som, som är starka och som, som ligger i framkant. Då. Som vilka då? Ja, vi är väldigt förtjusta i ett, ett danskt bolag. som heter NKT. Um, Aha, okay. uh, som, som är ledande på just högspänningskablar till eh, vindindustrin eh, och också när man bygger de här stora eh, elkablarna som ska distribuera eh, de, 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 ja, den här elektric elektriciteten. Jag Men Vem är kunden där? Är det är de som producerar vindturbinerna? Eh, ja, eller? Då när man lägger ut såna här stora projekt. Då, ja. så att, eh, det är, det är ju stora ordrar som man får. När man tittar på NKTs orderbok så ser den väldigt, väldigt stark ut för, för de kommande åren. så här bolag är ett bolag som har ett visst teknologiskt försprång. Då. Ja. Då man kan alltid diskutera hur stort det är. Men det är också en sektor som har haft det lite tufft i några år men där marknaden har konsoliderat, och där vi, tror, där vi ser att... att Efterfrågan är nog större än utbudet, så att de har en ganska god sits nu och, och få upp sina marginaler här framöver. och Och växa. Och det är ett, det, Danmark, det ja. är ett noterat bolag i Danmark? Det ja. Är det här ett nordisk förtelse att vi har en underinvestering i elnätverket? Eller är Nej, det, det, ganska... är, det är ganska mm. över hela världen. Jag tror, tror att det är snitt... Så, så... Behöver man re, eller återinvestera i elnäten eh, var trettionde år, kanske? Och nu börjar elnäten över världen vara 40 år gamla. Så att det, ah, okay. det högt, dels behövs det investeras bara för att hålla, hålla infrastrukturen igång men så ser vi ju att infrastrukturen kollapsar på många ställen. där det är underinvesterat. Vi hade ju ett problem här i Texas i vintras. Till exempel. Eh, vi vet också att... Oh, vad hände där? Ja, det var ju en total kollaps i elnätet i Texas. Och, ja, det var Människor som frös ihjäl. Åh, det... jädrar! Så att, det var ju direkta konsekvenser av, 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 en, av en ganska kraftig underinvestering i många år. Där. Ja. Så att, här behöver det ju hända saker. Och lika så, så vet vi ju då att det kommer att ske stora investeringar till exempel på, på vindområdet både i Europa USA och USA och Asien. Och där ligger ju då ett bolag som är NKT som är framförallt starkt på den europeiska marknaden. Men där även kommer det finnas möjligheter i USA. Oh, okay. ah. Även om, om man kanske inte ska tro att NKT ska vinna en massa stora ordrar i USA. utan Det räcker nog med de möjligheter som finns och de ordrar de, de redan har fått så att säga i Europa. Ja. Det, är, det är intressant att prata med dig, för man inser att det finns så mycket mer. Så många fler aspekter i det än bara liksom solceller och vindkraft. Mm. Det blir de som ska distribuera allting och sen har vi alla de andra hållbarhetsmålen mm. som man kan mappa upp mot. Tänk avslutningsvis, lite, det hade varit kul att höra lite mer. Så här, vad tror du? För nu är Biden ganska ny president. Han har fyra år framför sig, minst. Förhoppningsvis liksom, kanske ännu mer. V vad tror du? Så här, hur mycket kommer det här påverka omställningen? Vet vi liksom vad som ligger lite så där i korten? framöver? Vad har han gjort än så länge och vad, vad, vad kommer han göra? Ja, det första han gjorde var ju att återansluta USA till, till Parisavtalet. Jag, jag tror också att vi kommer att få se eh, en, en del regleringar och, och till exempel en del oljepipelines, pipelines, projekt som inte kommer att bli av. Eh, okay. Vi kommer att få se en ordentlig satsning då med början i morgon på förnyelsebar energi på vattenområdet. Och man kommer att jobba väldigt, väldigt mycket för att verkligen se till att USA levererar på det här området. Så det är en ganska stor skillnad. från förut. Å andra sidan ska man säga att det här var en rörelse som redan pågick i USA. Den, den president som har stängt flest kolkraftverk i USA var faktiskt Trump. över 50 stycken. Det var inte han som stängde dem, utan det var marknaden. Ah. Därför att de var inte lönsamma längre. Så att, det här är ju en rörelse som kommer både från politiker men, men lika mycket från marknaden nu. just därför att sol och vind är ju konkurrenskraftigt och kan stå på egna ben. Så att, men politikerna här kan ju hjälpa till att, att påskynda omställningen. Och det bör ja. de väl också göra. Men det känns ju som att man har under många år pratat om amerikanska skuldberget. Liksom med alla de här satsningarna, alla stimulanspaket mm. bara på grund av pandemin... Det känns som att det där skuldberget kommer att fortsätta växa. Och kanske ett orosmoln. Det tror jag också. Ja. <laughs> och Där finns det en diskussion i USA nu som är, som är rätt intressant. Är det inte viktigare egentligen att satsa på det här infrastrukturpaketet istället så har man ju, till att börja med, har man ju valt att dela ut massa checkar igen till ja. det amerikanska folket. Och det var ju två triljoner, eh, eller 1,9 eh, som, som man valde bland annat då att skicka ut checkar till folk. Eh, och frågan om de här checkarna verkligen behövs när man ser hur mycket pengar som, som amerikanska hushåll har sparat. Det kanske hade varit bättre för ekonomin att satsa ännu mer på de här infrastrukturpaketen och på så sätt eh, försöka höja produktiviteten. Nu ska man ju göra både och. Då. Ja. Men man kommer ha svårare att få igenom det här infrastrukturpaketet i kongressen i och med att man redan har spenderat så mycket pengar. och... Ja. och finns både republikaner och en, eh, Ja, lite mer konservativa demokrater som är oroliga för att man, man spenderar alldeles för mycket pengar på alla möjliga saker. här. Och det har ju uppstått en ganska häftig debatt om vad är rätt satsningar. Och ja. Personligen så tror jag väl att... Ja, vi kanske inte behövde så mycket mer checkar till hushåll som redan har. mycket pengar på sina ja. Konton. Ja, De har ju bara köpt aktier för det där. I mångt mycket ja. Känns det som. Och, och Nu ska vi ut och spendera, och vi har redan rätt god sysselsättningstillväxt. Utan det som behöver göras det, det är ju verkligen att förbättra den här eftersatta infrastrukturen så att vi inte får elavbrott och, och annat. Och Vi får se till att vi får eh, rent vatten också. Ja. Det ska bli otroligt spännande att höra vad det är för förslag han lägger fram och den fortsatta diskussionen mm. som kommer föras i USA. Det, det känns som att det kommer att vara en av de större agendapunkterna här för våren och framåt. Absolut, det tror jag också. Kristoffer, det... yep. stort tack för att du kom hit till Sparpodden ja. Snacka lite hållbarhet. Tack så hemskt mycket. Ja. Och tack till er som har tittat. Ni vet att vi hörs och ses igen nästa vecka. Ciao!